Nu är det dags för en sparpodden som jag satt ihop med ultrakort varsel. för Vi ska prata om något superaktuellt. En bank i USA har gått ner. En annan har de också stängt ner och en tredje är ner och hela banksektorn har frossa. centralbanker är i diskussionen och med mig har jag två gäster. Anna Svan och Christian Granqvist. Varmt välkomna båda två. Tack så mycket. Tack, tack. Och eh, Till att börja med eh, Silicon Valley Bank. Det har ju varit eh, på nyhetsflödet överallt eh, och till synes en ganska liten bank som fått världsomspännande effekter och eh, som samtalsämne. Hur har ni reagerat på det som hänt? Vi kan börja med dig, Christian. Ja, men det var ju väldigt förvånande på många sätt, så att säga. för, för jag menar, <laughs> amerikanska banksystemet har ju definierats som väldigt stabilt jämfört med historien och, om man tittar liksom bara på det ur nåt slags eh, fågelperspektiv. Så att säga. Och, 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 och efter Lima var det ju jättemånga bankkurser. Nu har vi inte haft någon, någon bankkonkurs på jättelänge, trots att, att det finns mängder av små banker som man kanske skulle kunna tänka sig borde behöva konsolidera eller göra någonting annat. Men, men poängen med Silicon Valley var ju att de stack ju ut lite grann på massa olika sätt. Jag vet inte hur, hur långt vi ska prata om det här, men, men i kort var det ändå så att de fick in väldigt mycket deposits från företag, framförallt startups och IPOs under perioden 20, 2020-2021 när eh, IPO-marknaden var väldigt starka eh, och det här placerade de eh, i långa obligationer T till en ränta som var väldigt låg. I snitt hade de var deras på, på 1,66 och sen när räntorna har gått upp då till 4,5 procent, ja då har då har de fått väldigt stora förluster som, som de inte då har hedgat. Och det här är ju liksom på något sätt ABC i bankvärlden, att, att, att den här typen av, av durationsrisker ska, ska man ju så att säga Så det här är ju rent tjänstefel från, från deras sida. Det, det är ju en missmanagement och när då så att säga de tvingar, när, när Folk börjar ta ut pengarna för att dels för att, för att de här startupbolagen behöver pengar, men också för att det börjar ryktas om att det här ser inte så bra ut. Då tvingas de realisera det här och då ta förluster och då är helt plötsligt banken insolvent och då tar det ungefär 24 timmar för, för 25 procent av, av deposits att försvinna. Och, och det här är ju liksom unheard of och, och det blir också lite Lite så här ironiskt om man tycker liksom att det här är ju banken som har som har så att säga gjort att folk kan ta ut pengar via internet och så drabbas de liksom av det för att, <laughs> eh, för att de. Ja, men och det här följer ju FDIC då som, som kontrollerar det här i, i realtid så att när, när, när det var så då, då stängde de ner det. Förlåt, nu har jag pratat nog. Jag vill, jag vill bara säga att säkert inte relaterat, men lite roligt ändå att han som var Chief Administration Officer på Silicon Valley Bank, han var CFO på Lehman Brothers fram till 2007. Mm. Så att oklart hur mycket jobb han får i bankvärlden. Efter det här. Han borde väl kanske inte ha fått det? Ja. Men, men, men Det andra i, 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 tragiska eventet är ju förstås också att, att vdn sålde ju aktier för 3,6 miljoner dollar. Det var inte bara, bara han, det var ju flera i ja. ledande positioner som gjorde det. Precis som du sa, det går ju väldigt, väldigt snabbt. Jag menar, vi har sociala medier, vi har liksom, du, elektroniska pengar. så Om ordet sprider sig, att man är lite orolig och ingen vill ta några risker och det inte finns tillräckligt mycket likvida medel för banken att faktiskt betala ut till de som har gjort insättningar. Då går det väldigt snabbt. och Det var det vi såg nu. Och inte nog med det, så var ju den här depositbasen väldigt koncentrerad så att säga, i, i, i och med att det var så att säga, stor, liksom företag som stod för en väldigt stor del. En normal bank har ungefär 60 procent av sin inlåning till, till så att säga, småsparare som då också mm. täcks av den här garantin på 250 000 dollar motsvarande den som vi har på 100 000 euro här i Sverige. I, i Silicon Valley Bank stod det bara för 10 procent av inlåningen. 90 procent var ju... Och, och man kan ju tänka sig att det där är ju ett gäng liksom, Silicon Valley-vd som, som ringer varandra typ varannan dag. Sequoia hade ju sina fonder där och så vidare, Men det var ju de absolut största VC-fonderna dessutom. Och det är klart att det är inte som så att om, om de hör, det finns eventuellt lite likviditetsbrist, hur, hur ska de då fatta beslutet att inte flytta sina pengar om det nu i slutändan hade varit så att banken går en kull och de bara hade fått tillbaka med 250 000 dollar när de i själva verket har flera hundra miljoner i insättningar. Då. Så att eh, jag, jag förstår att det hände och någonstans. Jag, jag tycker många pratar ju om att det här var en bailout. Eh, det har det inte heller varit, eh, tycker inte jag. Utan, eh, på, man bailar ju ut så att säga de som har deposits, du, men man bailar precis, inte ut uh, ingen, Nej, exakt. Och det är det jag menar med att det inte är en riktig bailout. Däremot så kan jag väl tycka att det är lite intressant då för att det är många som har använt den här banken för att de har fått lite bättre villkor mot de hade fått någon annanstans. Och sen så fort det visar sig då, oj, det fanns faktiskt en, en verklig risk här, då vill de bli utbildade. Så att, ja, men det finns massa olika perspektiv på det här. Jag förstår att, att många är ganska oroliga, men jag förstår också varför man då bestämde sig för att alla skulle få tillbaka 100 procent av sina insättningar, för annars hade vi nog sett en liksom rätt, rätt ordentlig bankrund på, på många ställen i USA och på andra delar i andra delar av världen också. Men om man då tittar på ja, deras motsvarighet till insättningsgarantin. Det är ju så här, för en privatperson så täcks ofta insättningsgarantin, typ allt man har på bank i likvider. Men för många bolag som har flera hundra miljoner dollar eller flera hundra miljoner kronor så är inte det tillräckligt. Men nu när man ändå säger att staten går in och räddar upp, är det inte så att man någonstans kan räkna hem att ja, men, Alltså Det finns en insättningsgaranti som är typ i praktiken obegränsad? QE. <laughs> jo. jo. Och då leder det mig till, kan det vara så att vi får fortsatt hög riskaptit när man ska placera sina pengar i likvider? Alltså jag, jag tror att om det systematiskt skulle vara som så att banker börjar gå, gå, gå omkull och vi ser att, att staten då i USA eller på andra platser också faktiskt skulle täcka, in, täcka upp för de här insättningarna, så tror jag att det, det går till en viss gräns och sen säger man nej. Så att jag vet inte om det i långa loppet kommer leda till högre riskvilja. Jag tror att mycket beror väl på jag vet inte, vad, vad tror du? Nej, men de, de, alltså, utöver det här så har de ju liksom då gjort en annan spännande sak. Och, och, och det är ju att de har tagit en härlig fyrbokstavskombination som jag inte kan citera just nu för att jag har glömt bort den. Men, men det är här som man önskar att man hade kunnat använda i alfabet eftersom man har få bara konsonanter. <laughs> Men eh, eh, och, och den så att säga, gör att det, det, här, det här är ett nytt program då från Fed som gör att, att, att bankerna får lämna in sina obligationer och låna på dem eh, och då får de låna till face value, alltså liksom nominellt belopp på obligationen. Så att även om då de har förluster på den, här, om säger att de har köpt den för en miljon och den är värd 800 000, så får de ändå låna en miljon på den, vilket gör att, att de behöver då inte sälja den här och realisera förlusten, vilket ju var det Silicon Valley Bank behövde göra och där, därmed blev insolvent, utan de kan faktiskt lämna in den här och hålla den till maturity då, som, som de har tänkt och istället låna pengar. Lite dyrare visserligen, men, men, men ändå så att säga. Så då, då räddar ju det likviditeten i banksystemet med största sannolikhet. Eller vad, vad tror du? Ja, absolut. Sen. Vi har sett generellt nu de senaste... Den här veckan, vad är det idag? Det är tisdag. Ja. <laughs> det har varit en lång vecka. Mm. Sen i fredags då att de absolut största bankerna har ju sett liksom ganska stort inflöde av nya kunder som öppnar upp nya konton. Så att det ska ändå bli spännande att se nu vad som händer. Ja, framförallt de stora bankerna ju, tror jag. Liksom de som anses då. De här lite mindre regionala bankerna, de har ju fortsatt, verk, vi verkar som, ganska stora uttag. Så alltså yeah. har ju sett de här Precis. bilderna på köerna utanför First Republic och, och yeah. liksom de andra så, så att säga, regionala banker som anses då vara osäkra i det här. Jag, jag kan inte bedöma om, om, om de är mer osäkra egentligen än, än någon annan bank riktigt, för, för det, jag tycker inte att det, det ser ut så på pappret. Men, men, men det spelar ingen roll, så att säga. Utan när folk tar ut pengar så, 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 så blir det liksom problematiskt. Men om man då går vidare till en följdeffekt av detta. Är att är Vi ser förväntningar på fallande räntor helt plötsligt. Vi har ju haft räntor som stiger och plötsligt så pratar man om att det är Eh, Fed måste liksom dra ner på räntan för att rädda upp eh, detta och så vidare. Ett, hur troligt är det? Två, är det bra eller dåligt om de skulle göra? Eh, jag, jag tycker det var rätt kul när Powell, typ två dagar innan det här hände, satt framför kongressen och sa nej det finns ingen, liksom, no systemic risk in the bank. Uh, in i uh, uh, på grund av stigande räntor. Och sen så uh, i princip två dagar senare. Är det, är det inte alltid så att så fort en fed säger vi ser inga risker, då vet man att det är dags att dra? <laughs> det är ju som när någon säger det finns ingen anledning till panik. Då vet man ju att det, eller, det är högt i tak. Ja, vi, vi eller då vet man också att det är inte är högt i tak. Vi ser ingen recession <laughs> framför oss. <laughs> ja. uh, då kan du räkna med att den kommer. Uh, uh, Kommer vi få lägre räntor? Kanske. Jag tror att marknaden har ju egentligen sen de höja räntorna tagit varje chans de får att försöka prisa in lägre räntor. Hittills har ju det gått där. För vi har ju ändå haft räntor som stiger i liksom rekordtakt. Nu kommer CPI in idag. Och lite beroende på hur man tittar på det så kan man säga att räntan är normaliserad om du, vilken, beroende på vilken sikt du tittar på. Du kan också fundera på varför faller inflationstakten nu? Beror det på att efterfrågan faktiskt faller och varför faller då efterfrågan? Man kan också fundera på är det rimligt att till exempel naturgaspriser ligger lägre än vad de gjorde innan eller under pandemin ungefär? där, när vi befinner oss mitt i en energikris. Jag vet inte, kan vi då förvänta oss att priset på till exempel naturgas energi kommer dra upp snart igen? Kanske. Och vad kommer det att göra? Jag tror att om det är så att vi skulle se räntesänkningar så kommer ju inflationen ta fart ordentligt. Och då kommer Powell vara tvungen att inner his, channel his innerfolker. Så. <laughs> tror du att, håller du med om att det kan bli en inflationsskjuts utan dess like om vi skulle börja sänka räntorna? Det kommer ta lite tid vill jag bara tillägga. Men det tror jag är säkert. Men precis som du var inne på, men det finns ju två liksom delar i inflationen. Det ena är ju liksom, så att säga, den, den delen av inflationen som, som, som var liksom driven av, av av utbudsrelaterade frågor, det vill säga som du säger naturgas, men också alltifrån fraktrater till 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 till, till allting som som, som som blev bristvaror under en så att säga värld. Och, och hela den är ju borta. Den, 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 är, den, den är ju liksom överstökad i allt väsentligt. Sen har du den efterfrågan så att säga drivna inflationen som ju kommer ofta med en förskjutning en tidsförskjutning till, till den, den utbudsdrivna Inflån, och, och den har ju fortfarande inte ens börjat knappt röra på sig så den har vi framför oss. För att, jag menar de började höja räntorna för ett drygt år sedan egentligen och, och man brukar säga att det tar mellan 12 till 18 månader kanske till och med 24 månader innan man får effekt på, på åtstramningar. Och, så det har vi liksom framför oss men det har vi inte sett än. Så att, vilket gör att har han tur kan han liksom, så att säga, skjuta bollen till hörna på något sätt i det här. Vilket jag tror att det är hela poängen med det här programmet och att, av att man ska kunna låna till, till par value. Det vill säga att man försöker rädda så att säga, likviditetssystemet och då kommer han inte behöva sänka räntan förrän man faktiskt kan se att den utbudsdrivna delen av inflationen eh, faller tillbaka och då kan han börja sänka. Så, så, så skulle jag se det. Men, men, men fortsätter den här snöbollseffekten av att, att, att folk i panik tar ut sina pengar... Och köper är, massa guld. Eller stoppar pengarna i madrassen, eller vad man nu gör då har han inget val, då måste han sänka räntan. Ja, och jag tror att det här är också en, en viktig poäng, för Pauls. Eh, Jobb är inte att försöka förutspå vad som kommer hända utan han måste helt enkelt bara reagera på de siffror som de har och Det har man ju sett att det är liksom också lite det som är problemet. För har man haft QV... Det tror jag aldrig han skulle erkänna. <laughs> Nej, men men det... det är roligt att du säger det. Ja, men det, det är Det så. Och, och, och för jag menar, vi sitter ju här, liksom, förvaltare, makroekonomer och så vidare och så sitter man här och noggrant försöker kalkylera liksom, hans nästa steg. Och eh, Genom att titta på parametrar liksom, flera år fram i tiden och månader framöver. Om och, och priserna stiger så här mycket, vi kan förvänta oss det här. Så vad kommer de göra nästa halvår? Han vet inte. Han tittar på liksom, så här situation... <laughs> ut och så här ser liksom arbetslösheten ut och så poff. Så att jag tror att man måste komma ihåg att det är ett väldigt reaktivt yrke. Och den enda gången som de faktiskt försökte säga att, att... För enda gången de försökte att inte vara reaktiva det var när de sa att inflation is transitory. Så, så jag tror att vi delar det delar inte ske igen. Så skulle det vara till exempel då att vi att inflationen är lite mer stickig och att de kanske pausar räntehöjningarna men inte sänker så mycket. För det ska vi också komma ihåg, det är inte svart eller vitt. Vi höjer inte eller, eller sänker räntan. Det kan ju också vara så att räntan kommer ligga platt ett tag, även om det kanske inte är jättelänge. Men säg att vi då går in i någon superdepression och priser på grund av det faktiskt faller och vi går in i deflatoriskt läge. Då kommer han ju vara tvungen att sänka, för då kommer han helt enkelt reagera på deflation. Och deflation är ju det farligaste vi har i världen, om men, du heter Powell. Men det innebär ju att då har ju ekonomin också saggat ihop. Om, ja. Ja, och det är ju det är dåligt på andra sätt. Ja, men det är också lite så här. Om du har tryckt in så mycket likviditet i marknaden som du har gjort under så lång tid så får du förvänta dig att det blir lite jobbiga och volatila konsekvenser av det också. Det, det är lite konstigt att man sitter här och är förvånad. Vad var det? Problemet var ju att det var ju kombinationen av... Alltså så, man hade ju haft väldigt låga eller nollräntor under väldigt många år. Det hade inte blivit någon inflation, det hände ingenting. Och, och, vilket gjorde att man trodde att det här, vi, vi är i så kallade det som Keynes kallade för liquidity trap, det vill säga att, att, att det får ingen effekt på, på inflationen eller på, på så att säga realekonomin, utan det man gör är, är ju att man, man tvingar folk att ta mer risk på, i, i olika finansiella tillgångar och det i sin tur får lite konsekvenser. Hur som helst, det som ändrade det här och det som gjorde var ju sen när man la på den finanspolitiska stimulansen innan pandemin med Trumps skattesänkningar, men sen förstås den enorma finanspolitiska stimulansen som skedde globalt under, under pandemin. Så då, då fick du liksom en, en, en double whammy på, på det här och, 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 och då sa det ju liksom smack. I Men men, och, och, och absolut, men då måste man också fundera på var, kommer, var kommer inflationen kommer ifrån. För att om man tittar från början då på expansion av penningmängden och pengar som är gratis och så sa du då att då måste folk ta mer risk med pengarna och det innebär att tillgångspriser stiger, det har vi sett inte minst i fastigheter fram tills nu nyligen. Mm. <laughs> eh, och, så, det, så det börjar liksom med expansion av penningmängden eller billiga pengar. Det söker sig in tillgångspriser, det söker sig in i risktillgångar. Jag menar, priset på jordbruksråvaror började stiga rätt kraftigt redan 2017. Och det tog lång tid innan du faktiskt såg det ordentligt i matpriser. Så att in, tiden som det tar för, för likviditet att gå från expansion av penningmängden eller gratis pengar till att faktiskt leta sig in i konsumentpriser. Det tar väldigt lång tid och mycket längre tid än vad jag trodde då. Det jag för några år sen tyckte att ja, men det borde se högre CPI snart. Du verkar lite motsidig. Ja, jag, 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 alltså, jag menar... Det, det, det må ju vara så att, att det finns ett, ett enstaka så att säga, rå, råvaror som har reagerat, det, men, men generellt sett så fick det ingen effekt. För, för att det som hände var att banksystemet var så att säga, under isen vilket gjorde att alltså, det, det som skapar pengar är ju den så kallade bankmultiplikatorn. det vill säga att, att, att de, den den likviditeten som, som centralbankerna ökar, eller stimulerar med, den ska sedan multipliceras med att bankerna lånar ut för fulla muggar och är riskpositiva. Och det var de inte efter Lehman, vilket gjorde att, att du, du, bankmultiplikatorn föll och, och den, den totala penningmängden ökade inte lika mycket som, som den kanske borde ha gjort utifrån den stimulans som var. Och, och, så att normalt sett håller jag med dig, så att, att det, det borde ha fått en mycket större effekt, utan med, i min värld så att den effekten kom inte för om man faktiskt adderade på den ganska kraftiga finanspolitiska stimulansen. Men, men ja, det, det kan vi... Men om, man, om man tar och åker hem här till Sverige så befinner vi oss i ett läge där vi har väldigt hög skuldsättning bland hushållen. Vi har dessutom drabbats av energikris och annat utöver det. Samtidigt som ja, hittills har det varit snack om räntehöjningar och så. Kan det vara så att de här eventuella räntehöjningsstoppen i USA räddar oss här i Sverige eller hur ser vi på detta? Jag vet inte, Tidén är ju ny på, på platsen i märker mm. eh, ja. Men som sagt, som Powell också var i början eh, när han tillträdde eh, Fed så skulle han ju, var han ju väldigt hawkish och Tidén har ju absolut varit det. Eh, så att, eh... Men jag menar, om USAs centralbank är reaktiv som du säger, vilket yeah. jag håller med dig, då är, det ju, det är ju ingenting mot vad Sveriges centralbank gör. Alltså de, de, liksom, de är ju inte med i matchen. De har ju precis sagt att de inte kan lita deras och, egna fördomar, och, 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 och Skulle <laughs> Fed ändra sig, ja, då, då, då kommer det ta lite tid och sen kommer de också komma på att de ska ändra sig. Jag köper det, men jag tyckte det var lite roligt. Efter att Ingves slutade så talade han ut i en intervju och så sa han, men jag gjorde faktiskt så gott jag kunde. Mm. <laughs> ja, men, det, det stämmer säkert. <laughs> <laughs> <Men> <laughs> samtidigt så tänker jag ju att så här, svenska kronan är rätt svag jämfört med vad den låg på för några år sedan. Vi har hög inflation här. Vi har inte en sån här superlåg arbetslöshet som de har i USA. Där, där är ekonomin fulla muggar. Där, här liksom Räntehöjningar slår emot en ekonomi som inte är Liksom, eh, på topp. Um, om vi då skulle liksom börja sänka räntan och kanske rädda ekonomin, skadar vi inte oss själva genom att eh, kronan tappar i värde då? Kronan är en is it <laughs> alltså det. Är, eh, har du ett enda scenario där kronan skulle kunna stärkas under en lång period kraftigt mot euro och dollar? och vi skulle Lång se... period? Ja. Nej, och, <laughs> <laughs> Kommer det någonsin finnas liksom ett förtroende för den svenska kronan globalt igen? Nej, nej, men det är ju en one way trade. så att säga. Alltså, det, det, det är ju, man, man ska ju inte ha några tillgångar i, i kronor. Så är det. Det, det är, men däremot så, så kan det ju faktiskt vara så. För att, jag menar, trots allt, Vi tycker att vi har höjt räntan massor här, men trots allt har vi höjt mycket mindre än vad USA har gjort. Det vill säga att om USA börjar sänka aggressivt eh, och mer än vad Sverige gör då kan faktiskt kronan på kort sikt stärkas för att av rent liksom, ja, det, det blir liksom en, bara en effekt av, av att vi sänker är... från en lägre bas. Så, så att, jag, jag menar inte att, det liksom, jag tror inte att det är någonting du ska ta position på, men, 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 men det är hypotetiskt möjligt tänker jag. För att en del av varför kronan är svag är också för att vi är efter, liksom, ja, de är efter efter USA och är liksom ultrareaktiva. Ja. ja, och då tänker jag liksom om, om vi redan har problem med inflationen och vi är ett väldigt handelsberoende land så det kan gynna vår export liksom att kronan blir svag. Men vi importerar ju en del också. Importerar vi inte massa inflation så att det i sig försvagar oss ännu mer? Jo, absolut. Jag menar, det är som sagt, Sveriges ekonomi. Jag skrev ett memo för några år sedan. Och jag tror att det här var när svenska KPI var på typ 1,6. Eh, och då hade jag varit en månad i Argentina och jag pratade framför allt om att jag sa att ja, jag tror att USAs ekonomi mer och mer kommer att se ut som sydamerikansk ekonomi. Eh, det kommer att ta liksom, ett litet tag och sen så sa jag att eh, i Sverige så har vi vuxit upp och aldrig behövt fundera på vad inflation faktiskt är. Eh, när jag pratade om inflation för några år sedan så fick jag alltid som, som svar, vadå inflation, det är ju något vi har för lite av. Det var liksom det man visste och det är, ju, det är ju fantastiskt att vi har fått växa upp i ett land du vet, där du får lön och du behöver inte fundera så mycket på om en eh, limpa med bröd kostar mer eller mindre i slutet på månaden än vad du gör när du går till affären nu. Jag tror att om du ska gå, jag tror vi var köpte levain på ett bageri för 125 kronor i helgen, alltså limpa. Det är ju går helt... bra för dig. <laughs> Har inte du lyssnat på Rigmor? De sa att man skulle köpa de billiga alternativen. <hör> ja, nej, man ska pruta. <hör> Ni får inte acceptera de här priserna. Jag prutar på enko faktiskt. Det är väldigt roligt. <hör> ja, <hör> <hör> ja eh, nej, men så... nej um... Ja, jag har inte så mycket överst till Låt, svenska ekonomi. gör jag avbröt. <laughs> det, det, jag, jag pratar om det som privilege misconception, eh, har, har, vi, har vi kunnat leva i då? För att inflationen har då varit så låg via, och pengar har varit gratis. Menar, det har ju varit otroligt för svenskar eh, fram tills ja, för ett år sedan <laughs> ungefär. Eh, och nu så vaknar man upp och man bara herregud priserna stiger, ska ingen göra någonting? Men ni får absolut inte höja räntorna, och herregud! Eh, så att, eh, ja, det är tragiskt, tyvärr. Sorry. Ja, eh, tycker du också det är tragiskt? Eller? Ja, fast, fast jag tror vi fortfarande är lite som, som, som vi varit inne på att, att en... en äh, äh. Jag tycker ju hela det här inf Inflation is transitory är jätteroligt Eftersom, <laughs> jag, alltså, Om man bortser då från Argentina eh, så, så finns det ju ingen inflation som är evig. Utan all, all inflation är ju transitory i, liksom i, i någon slags, liksom, eller det, det, jag menar om, om man talar om lite högre inflation. Så att det, det är ju... Det, det, det är ju en tillfällig. Sen så kommer vi tillbaka till någon situation där inflationen, är inte vet jag, den, den kanske har varit 1% procent under en lång period. Nu kanske den ska vara 3%. Eller, men, och Det tror jag är en sundare värld än om vi har deflation, men också en sundare värld än om vi har liksom 10 eller 15 inflation eller ännu högre. Så att, men, men strukturellt är jag liksom inte särskilt bekymrad över inflationen, så att säga, utan en, en, en 3-4 inflation eller 2 eller vad det nu är vi kommer att landa på. Den, den, det, det tror jag bara är, liksom, är nyttigt. Men då, då är jag nyfiken. För ni har ju pratat om att ni är lite negativa till den svenska ekonomin och lite vår konsumentmarknad. och så. Men vad gör ni själva då i era portföljer? Ni är båda fondförvaltare. Hur agerar ni? Vi kan börja med dig. Jag har ju pratat en del om naturgas och uran, till exempel. Och det är väl, alltså, energisektorn är jättespännande. Nu handlar jag ju väldigt lite aktier. Jag köper ju eller, inga alltså, egentligen. Jag köper egentligen index och råvaruterminer. Ja, jag har guld i portföljen, jag har massa jordbruksråvaror i portföljen. Jag har lite sp terminer i portföljen men handlar också på ett par månaders sikt. Naturgas just nu, och uran tror jag kommer vara ett av de bästa krisen som vi har på ja, tio års sikt. Oh, när du säger uran, är det uran...? Uh... Du, du, du kan till exempel köpa Sprott etf om du vill ha fysisk uran. Men där är kanske enda exemplet att jag faktiskt köper bolag. och Då tittar jag framförallt på Men Men Det är det största noterade uranbolaget med de största fyndigheterna och också äger hela produktionskedjan av uran. Det ett kanadensiskt bolag. Och hur gör du, då? Jag vet inget om Iran faktiskt, eh, tyvärr. Eh, men eh, däremot så, så tror jag att, att man ska så att säga, köpa aktier när Fed eh, vänder på kuttingen och börjar sänka. Eh, och, och, så det tror jag liksom är någon slags steg, eller är, mitt första. Liksom vänta, vänta. När de väl är där, eller när man känner sig väldigt säker på att de ska göra detta då, då, då är det dags att, att ta på sig risktillgångar. Det är väl liksom någon slags väldigt grundläggande scenario. Och mellan nu och till att Fed sänker, vad gör du då? Ja, men, då kan man ju ligga med jättehärlig avkast på, på liksom dollar cash på, på 5 Det är väl inte så illa? Du kan köpa T-bils och inte hedge valutan. Amerikanska T-bils utan hedgevalutan. Så so basically uh, ligga i... Cash management. Ja, ja. <laughs> yeah. ja, och jag menar, det beror på också var man kommer ifrån. Låt oss säga att om, om, om du är en sån som säger till mig att jag har sålt hela min aktieportfölj uh, för ett och ett halvt år sedan och undvek hela nedgången. Ja, då skulle jag kanske säga, så här, ja, inte vet jag, då kanske man kan börja peta lite. Uh, för, för du vet ju inte kanske exakt när, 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 när Fed agerar. Men om jag ska börja liksom... Om jag skulle välja ut menar, en parameter så skulle det ju vara Fed och då kommer du få en situation där, där, där yield-kurvan svänger om. Vi får, en, får så att säga, en positiv lutning. Idag är den ju inverterad. Det, det är ju generellt sett dåligt för risktillgångar. Det är dåligt för banker. Det är därför vi, vi får den här situationen. Bankerna vågar inte låna ut så att säga. Så, så, så det påverkar ju risksentimentet och, och, och det svänger ju då när, när, när Fed har ju den nyckeln i handen att, att kunna skapa ett mer riskpositivt så att är, vill man prata liksom väldigt basic kan man ju säga att en positivt stigande gilkurva det vill säga skillnaden mellan långa och korta marknadsräntor, säger ju att, att framtiden ska vara härligare än idag. Om man ska liksom tala någon slags mer icke-finansspråk. Liksom. Och då, När ni pratar om att man, man kan liksom ligga i dollar, för ni tror på en stark dollar fortfarande. Mot svenska, kronan. Ja, mot svenska <laughs> kronan. Men i och med att ni båda var bäsiga mot svenska kronan, skulle man inte kunna komma med argumentet att det mesta kan man investera i, i andra valutor som kommer ge en avkastning mot svenska kronan. Kan man inte ligga i euro istället? Jo, absolut. Och där var ju glaset halvfullt, kan man säga. Jo, så är det. Jag tror att... Jo, euro och eh, svenska frank kanske och dollar kan ju allokera mellan den eh, mellan dem och så håller borta från håller borta från svenska kronan. Men har guldens en särställning? Är guldet dollarn? Att den är eh, fortfarande liksom, nummer ett om man ska ha. Ja, en, det säkerheten. är ju det mest likvida tillgång, men det är också så att du får högst avkastning på den. Ja, då är det ju inte så mycket att dividera om. Lite så och, och då vet du ju liksom att när de sänker och då, de kommer att vara först eller det kommer att vara viktigast, ja då vet du att det är ju signalen att då lämna dollarn och istället investera i aktier. Samtidigt så när man kikar på det man kan investera i här i Sverige så, så finns det ju många exportbolag och då tänker jag ju utsökt på att amen, de har intäkter i andra valutor. De är här i Sverige. Du investerar mycket i aktier. Är det någonting du kikar på? Svenska bolagen? Definitivt. Eller jag menar, inte, jag menar, inte jag investerar ju globalt så att säga, och normalt sett börjar jag fundera på, snarare börja från andra hållet, in, liksom, att, att tänka så att, vad, vad är det i samhället som ska växa? Så att, vad är det som kommer att liksom, generera en, en, en bra avkastning och, och, och försöka sedan hitta marknadsledare inom, inom den typen av segment som jag tycker som jag tror kommer att växa inom de närmsta 5 till tio åren. Så att, och, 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 vare sig det är uran eller, eller liksom, någonting annat. Ehm, men, så att, att bara investera i ett företag för att de har en svag valuta, det, det tror jag liksom inte är lönt. Det kan ju vara en kudde så att säga, men, men generellt sett tenderar ju svenska företag att vara relativt cykliska och då, då betyder ju volymerna minst, minst lika mycket skulle jag vilja säga, som, som valutan. Dessutom är det ju så att många av de här svenska företagen är ju så att säga så att diversifierade i sin produktion. De producerar inte allt i Sverige längre. Så att säga. Det, det är ju så men, men det behöver inte betyda så. Sverige har, har ju förstås liksom lyckats producera ett antal företag av världsklass. Så och, och, så det, det, det är ju en intressant marknad att leta i, framförallt tror jag bland liksom, små och mindre företag. Så att säga, de stora företagen är ju, är ju mer stabila verkstadsbolag. Det, det, är, liksom, det är ingen fel i det, men, men det kanske inte är, är det som kommer att, att växa strukturellt de närmsta 5-10 åren. Och du, du kikar inte på? Så att... Jag tittar inte på Sverige överhuvudtaget. Jag misstänkte det. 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 Men om man då kikar på någonting annat då, som ni varit inne på lite grann, men alltså räntor, är det så tråkigt då? Alltså, Det är, eller så här, det är väl alltid tråkigt, men nu är det väl lite roligare när man får en avkastning? Är inte... Jo, men obligationer är ju mycket bättre risk-reward idag än vad aktier är så, så, så på pappret, det vill säga att, att för att jag menar, ändras ändra så, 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 så går vi in i recession, och vilket är ganska troligt men det är men inte säkert, men, men då kommer ju räntorna komma ner. av den anledningen Eller också kommer ju så att säga, Powell och börja sänka räntan och då kommer räntorna komma ner av den anledningen. Så, så att vilket gör vilket Det ter sig liksom risk-rewardmässigt i dagsläget bättre än aktier. men så fort som sagt, man man börjar sänka räntorna, ja då ska du ju växla det till, till aktier för då kommer ju gilkurvan att, att förändras. Och du som ändå är en hedgefond, räntor? Vi handlar faktiskt inte, eller enda, enda stället vi handlar räntor på är i cash management-delen där vi köper amerikanska t -bils. Men det är inte, det är liksom inte en del av strategin, annars handlar vi inte så mycket bonds. Nej okej, okay. right. men uh... Om man kikar på om man ändå håller sig fast vid räntor så tänker jag det finns en double edged sword. När räntorna går upp och nu tänker jag inte att man behöver investera i räntor men säg, de stora bankerna har ju, eh, brukar man säga, en vinnare på räntehöjningar för att ja, de får in mer. Men eh, finns det inte en risk åt andra hållet att man, man kan inte skyffla hur mycket räntehöjningar som helst på jättebelånade eh, hushåll nu är, vi på, du, nu är vi på svenska marknaden igen. Ja, du, menar att, du menar att banker ska ta ansvar för att du har tagit för mycket lån? <här> ja, jag, jag, jag tänkte, finns det, finns det en sån aspekt? Jag, kan, kan, du, kan du inte skriva en ledare i Dagens Industri om ja. det? Det skulle ja, ja, ganska <här> underhållande faktiskt. Här, <här>, här, här kommer frågan till er. Kan de, finns det en risk att folk inte kan betala bolån om de fortsätter upp? Om vi skulle ha en fortsatt ökad um, räntetakt. Det är klart, det är därför kronan är svag. Det är ju storyn internationellt. Så Sverige har ju liksom den, den, liksom, den mest liksom uppenbara risken för, för en, en fastighetskrasch i, globalt, möjligen tillsammans med liksom Kanada och Australien. Ehm, så det, det är ju det är därför, en av anledningarna till varför kronan är svag. Ehm, så, så, så absolut. Men, men det är ju vad det är, så att säga. Och då får vi hoppas att bankerna har, har tagit höjd för detta och att, att eh, Finansinspektionen och Riksbanken har sett till att de har reserver så de, så de klarar förluster på, på den. Men having said that kan man väl säga att över tid är ju bostadsinvesteringar från privatpersoner en relativt stabil business. Det, vill säga att, för det är det sista du, liksom, du slutar betala. Det är, ju, det är ditt bostadslån. Däremot så, så är ju så att säga den kommersiella fastighetsvärlden den ser ju annorlunda ut. Och Det är ju där du kommer att smälla först. Alltså, typ de Alltså Som SBB och Castellum och de har? Till exempel. Och du håller med om den analysen? Jag håller med om den Och Du har ju faktiskt gått in på en annan safe haven. Vi pratar ju om dollar mycket och så. Men guld, är det fortsatt en intressant safe haven för dig? Ja, absolut. Och det, är så, det såg man väl alltså signalvärdet Nu brukar jag säga att det viktigaste anledningen till att köpa guld är inte för de här kortsiktiga effekterna som vi ser av geopolitik eller andra saker som nu när det blev liksom en bankrun. Utan Det har att göra med att man har tyckt så mycket pengar och guld tenderat att behålla sitt värde över tid. Och, eh, det var ju, men däremot så var det ett viktigt signalvärde när, när guldet steg över 2 igår eh, samtidigt som allt annat föll. Så att, eh, ja, absolut. Jag tycker att guld har eh, har en plats i en portfölj. Och jag brukar säga det som att du ska använda guld, för att guld har också låg korrelation till aktier. Så du ska använda guldet som, som ett verktyg för att kunna köpa mer producerande tillgångar när de har blivit billigare. Så ja, köp guld. Så ditt tips är att använda guldet lite som krockkudden. Så när andra tillgångar går ner som aktier och så, sälj av lite guld, pumpa i dem i aktier och när det visar värsta så flyttar man tillbaka till guld. Precis. Det tycker i och sig rätt tydligt. Rätt tydliga besked. Tydliga besked. Och om vi är nu ändå är inne på andra risker som finns här i världen så... Eh, mycket prat om att eh, det finns mycket geopolitik eh, som pågår. Mycket i eh, Kina. Eh, man pratar om en eh, allians där runt omkring där. Eh, samtidigt som Kina har tagit en lite mer central roll i till exempel Mellanöstern och andra delar. Finns det något hot, rejält hot, mot dollarn som världsvaluta gentemot renminbi? Om man tittar på globala valutareserver och hur fördelningen av dem har förändrats egentligen sedan början på 2000-talet. Så början på 2000-talet så bestod över 70 procent av globala valutareserver av dollar. Eh, sen dess har det fallit ganska kraftigt. Eh, nu är det cirka 50 procent medan renminbi som tog hade absolut 0% procent för alltså, fram till 2016 har 3 eller 4 procent nu och växer tillsammans med japanska yen och euro. Och det jag tror att man ska förstå här är att jag tror inte det är så att vi kommer helt, helt skifta från dollar till Men Jag tror att dollarn kommer få en mindre betydelsefull roll för att fler och fler sätlar sin handel i olika valutor. Så Jag tror att det kommer bli mer diversifierat. Jag tror inte att vi kommer gå från dollar till renminbi som reservvaluta. Jag tror att... Det är ju en icke-konvertibel valuta, så det, det verkar ju helt omöjligt. Det, det, det går inte. ju De enda som kan ha dem som reserv är ju kineserna själva eller närliggande valutor. Fast det är inte heller det, sant. För om du tittar på all infrastruktur som de har byggt ut i Afrika och också i Sydamerika, då betalar de med yuan credits så jo, jo ja. precis. men, men det, jag menar, det måste ju vara ett närstående land. Men att Fed skulle liksom diversifiera sin... Ja, det, nej, sin, inte, sin, Fed, nej inte Fed! Sin, till, till, men vi, någon, eller, eller för den delen Riksbanken. Äh, nej, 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 nej. Det, det tror jag eh, inte heller. Utan men jag, tror... det, det, jag säger inte att det inte kan ända, men först måste ju valutan bli konvertibel. Alltså, så så är det, absolut. Men, men i första hand, så, min, min poäng var att om, om dollarn fortsätter tappa eh, sin andel samtidigt som, man, samtidigt som det finns fler dollar i omlopp så får man ju fundera på liksom vad, vad den långa konsekvensen av det blir. Och du kikar inte någonting på eh, att ha motsvarigheten till T-bills i Kina? <laughs> Nej, det gör jag inte. <laughs> den, det, dels är, är ju avkastningen lägre och, och, och sen som sagt är det inte konvertibelt så det, det är ju inte det är inte ett, liksom, ett relevant alternativ utifrån det perspektivet. men, men det, med det sagt så vill jag ju mena på att, att jag skulle kunna tycka att det var attraktiv diversifiering ifall de gjorde en konvertibel. Men, men det blir ju en helt hypotetisk fråga. Och för de som inte förstår, kan du förklara just det här konvertibel? Ja, du kan inte växla. Alltså det, det är som, Sverige hade ju en liknande situation. Vi hade ju en valutareglering fram till, egentligen till mitten på 80-talet, det vill säga att där utlänningar inte kunde köpa och s, sälja valutan så att säga, helt fritt och du kunde själv inte som svensk föra ut pengar ur landet helt fritt. På samma sätt fungerar det i Kina, det vill säga att du måste ha, ha så att säga, ett tillstånd för att växla pengar från Reminbi till, vilket gör att om du då köper en jag är inte ens säker på att det går att göra det, men låt säga att du gör det. Så att säga, för, för om du ska då växla tillbaks dem, ja, då, då måste du liksom ha, ha centralbankens tillstånd för det och, och, och söka det specifikt. Och det blir som en, en knepig situation på något sätt, för de, om de då säger nej, ja då är du inlåst där. Mm. Och, jag menar liknande situation egentligen som, som rubeln är idag. Va? Att, att, det, det, är liksom, det är inte en valuta som, som, som går att, att handla i. Och vi då går på tal om att man kan fastna och sånt. Det här bankkrisen som vi började prata om nu. Känner vi att den är över den här krisen eller tror ni att vi kommande veckor kommer få ett efterspel av det som har hänt? Åh oh, vad svårt. Um... Jag tror definitivt att det kommer ett efterspel. Förlåt, nu avbryter jag dig. Det. Det, det kändes som du tog en konstpaus. Jag pratar att du tar konstpaus. Ja, efterspel ja. Och, och, men jag tror att vi har sett det värsta. Men svalvågorna kommer ju liksom säkert pågå ett tag. Och det kan säkert dyka upp saker som vi inte har, har tänkt på i, i samband med det här. Det blir ju lite som det här, liksom den svagaste länken i en på något sätt. Att det, det är ju lite saker som alltid går sönder när, när, när stressen pågår. Ja, jag tror också att vi har det värsta bakom oss. Jag brukar alltid vara så himla domedagsprofetisk. Ja, det det ja, är... Jag tänkte att jag skulle chocka lite och säga. Jag, jag tror att det här var det värsta. Och jag tycker som sagt att det var därför det var så viktigt signalvärde. Att, att de signalerar, dina insättningar är säkra snälla liksom spring inte och plocka ut dina pengar. Jag tror att det hjälpte. Jag tror att hade de inte gjort det, det hade fått massiva konsekvenser. Men sen är det lite konstigt att de inte har lyckats. Det jag trodde som skulle hända var inte nämligen att, att de skulle garantera alla det utan att de faktiskt skulle hinna sälja banken under helgen. Mm. Det är lite konstigt att den inte är såld än, tycker jag. För att jag menar, när den amerikanska regeringen säger till en annan bank att nu tycker vi att du ska köpa den här banken, då brukar då brukar det liksom lösa sig i den situationen. Mm. Av någon anledning har de inte gjort det här. Nu ser jag att det är en massa private equity spelare som har lagt bud eller säger att de är liksom intresserade men, men den skulle vara skön att få på plats. Liksom att, att, för det, det innebär ju då att, att the show kan go on på något sätt. Men, men och Förhoppningsvis kommer kanske det nu under helgen. Då. Men vem vill, Varför skulle man vilja köpa just den banken nu efter efter alla problem? Du ska komma ihåg att det här är ju som en jätteviktig Silicon Valley-spelare. Liksom. Låt säga att du, du är en, en bank som inte har en bra position i Kalifornien så får du ju liksom med automatik en, en, en låneportfölj till liksom, väldigt spännande tillväxtbolag i, i, i Silicon Valley. Det är ju en jätteattraktiv bok att köpa. Um, Utöver det så har de en investmentbank som förmodligen då är liksom insyltad med varenda vd i hela Silicon Valley plus en kapitalförvaltningsbusiness som förvaltar alla jätterika california vders pengar. Alltså allt det här är ju attraktiva tillgångar. Och, och, och Market cap på den här banken när den gick under var ju liksom 6 miljarder dollar plus att den indikerade ner att, att den kanske skulle kunna bli snarare med 3, 4. Och att, det, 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 är liksom inte, så det är inte jättestora pengar vi talar om utifrån ett bankperspektiv. Så jag är lite förvånad över att den dealen inte är klar. Men... Kanske du får köpa upp den själv? Mm. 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 Men det var ju alltid... kan jag frottera mig ja. med Silicon Valley. Men... Ja, exakt. Det kan vara ett spännande äventyr att fortsätta med i alla fall. <laughs> Eller kanske du? Ja, ja kanske jag. Vi får se. Jag har ju lön i svenska kronor som ni har förklarat för våra tittare. Så är det inte alltid den bästa tillgången. Vi i Sparpodden är tillbaka inom kort. Detta var ett specialavsnitt med ett superaktuellt ämne. Supertack för att ni har lyssnat och tack till er båda för att ni var med. Tack så mycket. Tack tack. tack, tack. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!